Vart bor kung Harald, din eländiga träl? Han bor där borta på andra sidan ån. Idag har jag befallt mina trälar att gräva upp rovor. Och de är helt värdelösa på det. Jag är sänderbud från kung Adil. Vi förbereder oss för krig! Hej pappa. Hej, min lilla son. Vi har just fått bud om att det är krig. Ja, jag vill vara med och använda de här. Nej, min son. Du måste gömma dig i jordkällaren. Jag vill inte. Pjong, pjong. Jag sa nej. Okej. Vi förbereder för krig. Är alla redo? Ja! Ja! Egentligen får jag inte leka med dig, men jag har hört att det är krig på gång. Krig? Krig. Mot vilka? Nej, att de inte har sagt något. Du får klara dig själv. Jag måste gå. Ska jag klara mig själv? Så. Vi måste fort till jordkällan. Nej! Jo! Okej då. Kom, fort! Bosse, jag hinner inte med. Vänta! En kungason. Dags att dra. Inte min son! Det var där du var. Jag har letat efter allt överallt efter dig. Jag har i alla fall hittat den här. Kom, nu går vi ner i jordkällan. Okej. Okay. Fort. Bosse, ja. Vill du offra mitt halsband till gudarna? Nej, jag har ingen ande. Jo, det har du visst det. Kom igen. Jag är en träl, du är en kungason. Okej. Okay. Kom. Vi går och lägger oss. Vakna! Vad gör du med en träd? Han är min kompis. Ja, men vi kan inte ha honom. Han är en träd. Jo. Varför då? Det är en träd. Jag är hövding. Okej, du har rätt. Kom nu då. Tänk att jag är den mäktigaste som har mördat en kung. Men vart är min trall? Lere! Lere! Mm. Där är du. Du ska få några smiskrapp när du kommer hem.
Okej. Det ska du inte bli glad av. Nej. Du får inte peppa. Ska vi gå till en annan by? Det är väl det enda vi kan göra nu. Men känner pappa någon by? Ja. Den närmsta är väl kanske bakom skogen. Vi får gå dit. Tungvalla. Tungvalla. Ja. Kom. Nu går vi. Hej, jag ska berätta om sköld. Skölden användes ofta i krig. De kunde vara gjorda av trä med en sköldbuckla gjord i järn. De vanligaste träsorterna var lind och ask. Det här är ett svärd. Svärd var mäns främsta vapen i Norden på vikingatiden. Svärdsskidan bestod av lövtunt trä som klätts med läder. Ja, nu ska jag berätta om spjut. Det finns två typer av spjut. Spjärspjut och knävelspjut. Det är oftast långa smala spetsar av järn. Brynja är en av det viktigaste skyddet på vikingatiden. Det kunde vara järnbitar på läder. Brynja skyddade kroppen mot hugg. Nu ska jag berätta om hjälm. Det hade en kraftig kam på huvudet som skulle skydda mot hugg av yxa och svärd. Ofta gick denna kam ner till nässkydd och kunde också sitta ihop med skydd över ögonen. Hjälmarna kunde vara vackert dekorerade med plattor av silver, guld och brons. Där man kunde se bilder av olika gudar och olika djur. Vidvapen kunde döda på håll. Det var pilbågen, slungan och ibland spjutet. Nu ska jag berätta om strutskinnan. Strutskinnan var det vanligaste vapnet på vikingatiden. Det hade trekantiga blad. Vissa kallades buden, skägg och snagga.